Hallå, det har gått folk. Fredag igen och idag ifrån museet så tänkte jag att vi skulle ta den här rockstjärnan. Det här är nämligen en väldigt ovanlig bil, en udda modell som heter Lincoln Capri. Så att modellen heter alltså Capri. Och det här är 1954 års modell då. Och väldigt annorlunda bil, det är inte den som är den mest kända. För den mest kända inom Lincoln, det är ju Continental. Det är ju det som de flesta pratar om. Även här på museet som besökare som märker att Continental är en sån där bil som folk har snappat upp, man har koll på och så vidare. Det är ganska intressant för att det som inte många vet och som jag en gång i tiden inte heller visste, det är att Lincoln, jag trodde nämligen sedan jag var liten att Lincoln var Ford Motor Company som startade Lincoln. Men det är fel, det är faktiskt så att det var en kille som hette Henry Leland. Han var alltså ingenjör, han har jobbat inom Colt, alltså hos Colt som tillverkar revolver och så vidare. Han har varit ingenjör och gjort verktyg, verktygsmakare och så vidare. Så det var en väldigt klipsk och praktiskt lagd kille. Han startade Lincoln, men han började faktiskt med 1902 så drog han igång ett annat märke som jag tror att ni har hört talas om. Det heter Cadillac. Och det är alltså så att han startar och tillverkar bilar inom Cadillac och sen så säljer han det 1909 till General Motors. Så som vi känner till det idag, att det är de som har Cadillac. Men det var Henry Leland som startade Cadillac. Och sen då så jobbar han kvar där ett bra tag. Sen så 1917 då skapar han Lincoln. Och Lincoln har han döpt efter Abraham Lincoln som har varit president i USA på 1800-talet någon gång där. Och han tillverkar då inom första världskriget så får han uppdrag att tillverka Liberty-motorer, så han V12 till flygplan. Och han gör det då i sitt företag Lincoln. Och sen så när kriget tar slut så börjar han gå över till biltillverkning istället. Och sen efter det så uppmärksammas han då av Henry Ford. Henry Ford kliver in och vill då köpa Lincoln, och det gör han också 1922. Så att han kliver in och tar successivt då över Lincoln. Henry Leland är kvar bara som en aktör och är med och sköter liksom koncernen medans Henry Ford kommer in i den. Lincoln är ju då en lyxtillverkare egentligen och de ska lustigt nog tävla mot Cadillac. Så Henry Leland som låg bakom båda de märkena är ju rätt sjukt att det är faktiskt så att det är de som sen också tävlar om lyxtronen inom bilindustrin. Och den här modellen då, Lincoln Capri 1954, den är väldigt lyxig. Det är top of the line inom Lincoln då. Och den är en efterträdare, eller den har klivit över Cosmopolitan, Lincoln Cosmopolitan. Så från och med 1952 så börjar man göra den här Capri-modellen. Och det är en väldigt, väldigt cool bil. Och den har ett återkommande tema också som vi kommer gå igenom här nu när vi sveper igenom bilens olika detaljer. Och det är så här, gott folk, att jag tycker vi drar igång på en gång och kliver in på motorhuven och fronten på bilen. Så häng med! Här har vi då ornamentet, eller huvudkråkan, kärt barn har många namn. Väldigt, väldigt cool skapelse, futuristisk. Den är svängd på ett speciellt sätt. Man brukar se om det är signifikant ett flygplan eller ett rymdskepp. Jag skulle vilja se mer rymdskepp, mer Star Trek liknande. Smal svans bak och så blir det som en större och större hela vägen fram. Vi har även här i fronten då, eller på huven, så har vi riddarhuvudet då i guld här, eller riddaröverdel. Axelparti och huvud. Och sen har vi skölden under och sen har vi då V1 och kromat. Sen har vi även ute på, uppe på framskärmen så ser ni där. Där är också det där riddartemat. Man ser att det här ska likna då riddarhuvudet även där. Stötfångaren, väldigt snygg. Runda, de här stora runda kommer ut och sen har vi då hål, väldigt snyggt gjort. Ner till fronten. Sen öppnar vi huven, ska vi gå in på hjärtat. Så, här har vi då guldbeklätt, luftrena och ventilkåporna. Lincoln V8 står det där på ventilkåporna. Och det är en 317 cubic inches, 317,5 cubic inches för att vara exakt, på runt 205 hästkrafter. Bromsservo har den, den har även styrservo, så det är väldigt lyxigt då. Men det är klart, det är en bil som också är mycket dyrare än Fords motsvarande program. Man har det högsta inom Ford, tror jag var Crestline 1954, där har vi då 2600 dollar kostar en sån. Den här ligger på ungefär 3,7. Så det är 1100 dollar mer, eller ja, typ 30% mer i pris. Och det är signifikant skillnad, det var inte vem som helst som bara släppte upp 33% till. Så, vi går vidare åt folk. Stänger vi till. Häng med. Går vi in på lite detaljer även här på framskärmen, Lincoln-texten. Skitsnyggt gjort.
Skrivstil flyter ihop väldigt bra. Riktigt läckert. Så, vidare då så har vi hela egentligen linjerna på bilen. Det är skitsnyggt också gjort faktiskt tycker jag på just den här specifika bilen, att det är gult och sen har man det där svarta taket. Det gifter sig bra, det passar väldigt bra ihop. Detaljmässigt vidare då så har vi här också svepande lång linje som nästan går hela vägen till bakljuset. Den är en ganska distinkt skarv, man ser den, sträck här. Sen går han ner här, så blir som en bröstvinge här, går ner på bakskärmen, sveper ner. Sen har vi då texten här, Capri. Och Capri är faktiskt, modellen är döpt efter en ö som ligger söder om Neapel. Så Neapelbukten söder om, så finns det en ö som heter Capri. Och det är därför man har döpt den då till det, eller man tyckte väl det var exotiskt. Det här med Europa var ju väldigt exotiskt. Sen har vi den där riddaren som ni såg där också, och så vet. Och sen då inredningsmässigt, så då byter vi plats här, jag och kameran, så ska jag ta dörren. Så, och här kommer jag i alla fall att tänka på Kuba eller något varmt, skönt land med de här vita, gröna och gula detaljerna inuti. Det är väldigt sådär, här känns Kuba på något sätt. Ni ser också uppe på instrumenteringen, på instrumentbrädan i metall, så är det den här gröna och så har vi det gula ner till. Så ser ni också mätarna där, eller instrumenten, väldigt, väldigt snygga. Speciella, helt egen look med den här stora välvande liksom plåten nedanför hastighetsmätaren. Snyggt. Så, vi går vidare. Hela bilen, den tilltalar mig just framför att den också, framför att den är så udda och ovanlig. Det är en sån här bil som man inte stöter på hela tiden, utan det är en sån där, så det där är en Lico Capri, det är lite udda. Och bak här då, så har vi också det här, och det här tror jag också är ett återkommande på det här med riddaren, riddarhuvudet. Påminner nämligen lite om det med de här räfflorna här, så jag tror att man har försökt att jobba på det även där, så att man får lite enhetligt. Skitsnygg faktiskt lykta, baklyktan ser bra ut på den här. Sen har vi Continental Kit här som ni ser, så har vi riddarhuvudet även där på kapseln och så skölden då. Sen har vi Lincoln-texten här bak på stötfångaren. Väldigt coolt, måste visa att det är en Lincoln man kör. Fint ska det vara. Då går vi in, ska vi lyfta Continental Kitet, så ska vi ta fram nycklarna. Och sen har vi här också riddarhuvudet, och det här är lite coolt hörni, man flippar riddan för att komma in i bakluckan. Så att vi har riddarhuvudet här och sen bort med det. Och sen så skjuter vi in nyckeln och så är man inne i bagagen. Så, där har vi den. Och ni ser där, snyggt, rymligt, reservhjul, radialdäck dessutom, inte dumt. Det är bekvämare än diagonal i alla fall, även om diagonal är rätt snyggt just för att det är så väldigt original på den här tidsperioden. Men smakar som baken. Vi bommar igen och snart kommer även museet bomma igen för dagen. Det är fredag, vi stänger klockan 6 idag. Ni som gillar den här bilen, den finns faktiskt på sales, fick jag det sagt också. Det är en bil som vi har annonserat och har till salu just nu. Men han står och myser här uppe i museet, så att det är inte bråttom på det viset, men det är en väldigt, väldigt mysig bil att ha här inne, måste jag säga. Hörrni, sköt om er allihopa, så ses vi förhoppningsvis snart igen. Ha det bra, hej!